Sölvesborgs kommun i västra Blekinge har kallats för Sverigedemokraternas skyltfönster. Här röstade var tredje kommuninvånare på Sverigedemokraterna i valet i höstas. Och Socialdemokraterna förlorade makten efter 30 år. Kommunstyrelsens ordförande, hon heter nu Louise Eriksson. Hon är sambo med Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson. Och nu sitter de båda här i vigselrummet i Sölvesborgs kommunhus. Välkomna till den här intervjun. Tack. Louise Eriksson, jag börjar med dig. Det har stormat en hel del kring Sölvesborg den senaste tiden, får man säga. Det har handlat om Pride-flaggan, det har handlat om utmanande konst, om böcker på andra språk. Vad säger du om stormarna som varit de senaste veckorna? Vi har ju antagit ett program i samstyret som vi har klubbat i kommunfullmäktige som innehåller 220 punkter. Och det är 220 punkter där vi vill reformera omsorgen, utbildningspolitiken, tryggheten, näringslivspolitiken, migrationen och så vidare. Det här är ju små, ofta symbolfrågor som man har snöat in sig på. Jag brukar tänka att det kanske handlar om att man kanske inte hittar så mycket smaskigt i det här programmet som man har att kritisera. Och då väljer man att överdriva, använda sig av halvlögner för att skapa någon form av halmgubbedrev som man väljer att argumentera emot. Jag tycker att det är ganska bizarra drev som har varit faktiskt. Vilken fråga blir nästa att röra upp känslorna, tror du, här i Sölvesborg? Det vet jag faktiskt inte, för att det var ganska oväntat för mig, de här stormarna som blev här. Så det är ganska svårt att förutspå. Det beror väl också på vad som kommer upp på dagordningen. Det finns de som menar att Sölvesborg nu går samma väg som Polen och Ungern. Ligger det någonting i det här, Jimmy Åkesson? Nej, det tror jag inte. Det är väl inte alls i den riktningen, utan det är... Lite som Louise säger, alltså de här symbolsakerna är ju ingenting som egentligen påverkar. Alltså jag är lite förvånad över att det inte har blivit mer debatt till exempel kring äldreomsorgen. Och det faktum att vi nu för första gången tror jag får in privata alternativ lokalt här. Det har ju den ideologisk sprängkraft som också påverkar människor på ett annat sätt. Det är ju något som jag hade förväntat mig att man skulle debattera mer. Men här väljer man att debattera sånt som är rena halmgubbar istället. Jag tycker det är jättekonstigt. Men jämförelsen med andra länder haltar betänkligt, skulle jag vilja säga. Här i Sölvesborg vill ni inte ta emot fler nyanlända. Problemet ska exporteras, sägs det i debatten. Vilket är huvudskälet till att ni resonerar så, Louise Eriksson? Ja, för det första så hoppas inte jag på att vi ska exportera något problem, utan jag hoppas ju att man i riksdag och regering tar ansvar för den förda migrationspolitiken och börjar i den ändan istället. Men vi har ju sagt det är två huvudorsaker till att vi gör på det här viset när det gäller bosättningslagen som tvingar kommunerna att ta emot anvisade nyanlända. Och det ena är ju en principiell fråga. Vi har en grundlag idag. I den framgår principen om den kommunala självstyrelsen. Och vi anser att den grundlagen bör stå över en sån här framhastad och oseriös lagstiftning som bosättningslagen. Eftersom migrationsfrågan påverkar ju hela välfärdsuppdraget. Det påverkar vår kärnverksamhet. Det påverkar i princip alla områden eftersom vi inte har kostnadstäckning. Och då kommer vi in på den andra motiveringen till det här. Att staten betalar ut statsbidrag i bara några år. Och sen står kommunerna där med mer kostnaderna. Samtidigt som det hela tiden kommer nyanlända med nya anhöriga. Och det är inte rättvist och det är inte rimligt. Utan det är en statlig angelägenhet. Och därför så bör staten ta ansvar för det. Jimmy Åkesson, på vilket sätt har invandringen varit skadlig för Sölvesborgs kommun? Vi har ju haft i perioder mer eller mindre invandring här, kan man säga. Under mina första år i kommunpolitiken så hade vi i princip nollmottagande. Det ändrades sen och de senaste åren så har vi ju haft en ganska stor mottagning av nyanlända. Och det är klart att det... Alla de som kommer, om man ska generalisera, hamnar i princip i samma bostadsområden där det finns lediga lägenheter. Och det blir finns det utanförskapsområden i Sölvesborg? I det lilla, ja, absolut. Det gör det. Sen går ju inte det att jämföra med hur det ser ut i större städer naturligtvis. Men det är klart att de områdena finns även här. Men
den politikens inriktning som vi ser idag syftar ju till att motverka en fortsatt utveckling i den riktningen. Så vi vill inte ha de här gigantiska utanförskapsområdena, utan tvärtom, vi måste börja bygga bort dem istället. Det finns så många kommuner som är rena skräckexempel. Louise Eriksson, för någon vecka sedan utsågs du till landets mäktigaste kulturperson av tidskriften Fokus. Hur kändes det? Nej, det var faktiskt ni från Expressen som ringde och berättade det för mig, så jag visste faktiskt inte om det. Men jag tycker att det visar ganska tydligt på hur man länge kulturen och liksom den delen av samhället varit en liten skyddad sfär för en viss grupp. Där man har fått sitta och krukelura lite som man vill. Och så känner man sig kanske lite hotad, lite ifrågasatt. Och då blir det väldigt starka känslor. Jag ser det som ett symptom på det helt enkelt. Och det i sig visar ju att vi kanske är på rätt väg. Jimmy Åkesson, vad tänker du om att du bor och lever med Kultursveriges mäktigaste person? Ja, det är lite oväntat faktiskt, måste jag säga. Men... På vilket sätt? Nej, men det, jag upplever inte att vi är särskilt kulturellt engagerade. Vi lyssnar mest på hårdrock och sånt hemma faktiskt. Men det här är ju en del i den polarisering som vi ser kring kulturpolitiken, som ju kulturpolitiken upplevs kanske inte som det mest intressanta för den vanliga väljaren, men för inte minst vänsterliberalerna så är ju kulturpolitiken ett medel för att påverka samhället långsiktigt, och man har haft det som sin egen lekstuga i decennier nu. Och nu kommer då in en liten kommun som vill gå i en annan riktning istället för att i kommunala riktlinjer för konstinköp skriva att vi ska köpa in samtidskonst och den får gärna vara provocerande och sådär. Så gör vi precis tvärtom. Det är klart att de upplever sig väldigt hotade, och för dem är det någonting helt nytt. Du antyder nu att ni är ointresserade av kulturen. Är det därför kulturpolitiken får lida här i Sölvesborg, om man ska se det på det? Kulturpolitiken får absolut inte lida i Sölvesborg. Däremot får den en helt annan inriktning än vad den har haft tidigare. Där vi går mot mer folklig kultur och sånt som... Istället för normupplösning och samhällsupplösning som vänsterliberalernas kulturpolitik syftar till, så syftar vår kulturpolitik till att hålla samman och bygga sammanhållning och samhörighet i samhället. Det är det som är den liksom springande punkten, det är det som är skillnaden mellan vänster och höger, eller vänsterliberalism och konservatism i kulturpolitiken. Och jag tror så här, om jag bara får tillägga det, om vi återkopplar till det som vi pratade om innan, om de här stormarna som har varit, att om man frågar vanligt hederligt folk om man vill ha vad man vill ha i det offentliga rummet. Vill du bli provocerad i det offentliga rummet, eller vill du känna harmoni och glädje och gemenskap med bygden? Så tror jag att väldigt få kommer välja det förstnämnda. Jimmy Åkesson, vilka politiska budskap ser du i Pride-flaggan? Alltså, för mig så är det ju en uppblåsbar elefant som fick symbolisera mig på Pride-scenen i partiledardebatten inför valet förra året. Därför att jag var inte inbjuden, och man var väldigt tydlig med att det var också medvetet så att man vill inte bjuda in mig eller Sverigedemokraterna till den typen av sammanhang. Och då, sen är inte det skälet, gissar jag, till att man har valt en ny flaggpolicy i Sölvesborgs kommun. Vi ska lämna den infekterade diskussionen om Pride-flaggan nu och prata om samarbetet, om det som ni kallar för samstyret här i Sölvesborg. För Louise Eriksson, du har ju lyckats här i Sölvesborg med det som din sambo har misslyckats med på riksplanet. Vad har han gjort för fel, Jimmy Åkesson? Nej, men jag tror inte att någon egentligen gjort något fel. Även om det hade varit roligt att skoja och raljera lite om att jag är bättre. Det var jag som tog hit dig. Ja. Så att någon liten liksom cred kan jag väl få i alla fall. Ja, men så här, det är faktiskt inte Jimmys fel. Även om det hade varit roligt om det var det. Jag tror alltså att våra samarbetspartier här, vi har ju även lokala partier här, men man vill nog gärna testa samarbete med Sverigedemokraterna på lokal nivå först, innan man gör det på nationell nivå, för att se hur det går helt enkelt. Och då är det ju upp till oss att visa att det går att kompromissa med oss, det går att förhandla med oss och ha en bra dialog, och vi kan också stå tillbaka på frågor som är viktiga för oss, precis som alla andra måste göra i en koalition. Och det är min ambition att vi ska kunna visa det. För att vi också ska kunna gå samma utveckling till mötes i riksdag och regering förhoppningsvis. Ja, i regeringen förhoppningsvis så småningom. Men, ja. Jimmy Åkesson, för någon vecka sedan då sa moderatledaren Ulf Kristersson att han inte alls utesluter att sätta sig ner och ta ett samtal med dig.
Efter det beskedet, har du eller dina medarbetare tagit någon kontakt med Moderaterna för att få till ett sånt här första samtal med moderatledaren? Nej, det har vi inte gjort. Vi har haft fullt upp med inte minst budgetarbetet här nu som upptar nästan all tid under hela september. Men det är ju ett nytt besked. Vill du ha ett sånt möte? Ja, men det är väl klart att det är ju fullt rimligt att vi, om vi nu på riktigt ska utmana den här vänsterliberala majoriteten vi har i riksdagen, så måste ju jag och Ulf Kristersson sätta oss ner och prata om framförallt det som vi kan komma överens om. Ungefär som jag och Eva Busch Thor gjorde i somras, där vi pratade om tre, fyra punkter där vi har gemensamma utgångspunkter och borde kunna komma överens och genom det sen sätta tryck på regeringen och samarbetspartierna. Louise Eriksson, när tror du att vi får se ett organiserat samarbete mellan SD och M även på riksplanet? Jag vet inte, det hänger, men det märks ju nu, så som Jimmy är inne på lite, att den här situationen idag där Jimmy och Ebba käkar köttbullar eller vad det nu var, och där Ulf går den här riktningen, det tyder ju på att väldigt mycket förändras bara på några år. Det kanske var ganska sannolikt, osannolikt bara för några år sedan. Och då kan man ju tänka sig att om några år till, då har vi ju gått ännu längre i den här utvecklingen. Men man kommer ju behöva Sverigedemokraterna. Annars kommer det bli ganska svårt att regera det här landet i en konservativ anda. Och då kan man ju bestämma sig för att man inte vill göra det. Men då tror jag inte att väljarna blir särskilt glada. Det är så, Moderaterna har ju två val. De kan ju inte klara det här på egen hand, så är det. Men vill Ulf Kristersson ha regeringsmakt eller regeringsinflytande, då kan han ju antingen försöka återskapa den här gamla alliansen med de partier som svek till förmån för Socialdemokraterna, eller så närmar man sig oss och försöker få ett trepartisamarbete på något sätt för att skapa majoritet. Och det är ju inte jättelångt borta. I den senaste mätningen i SVT Novus så hade ju faktiskt den här konservativa trepartikonstellationen egen majoritet. Så det kan mycket väl bli så efter nästa val, och då utesluter inte jag att det också blir det som blir underlag för regeringsbildning. Det är ju en parintervju det här. Ni är båda toppolitiker på högsta nivå i rikspolitiken respektive på kommunal nivå. Samtidigt är ni föräldrar, ni har en 5-årig son där hemma, Nils. Hur får ni livspusslet att gå ihop? Jimmy Åkesson. Får vi det? Alltså, ja, på något sätt så man löser ju saker, men det är ju inte en normal situation. Det är det inte. Men vi har ju mycket hjälp. Mina föräldrar är väldigt behjälpliga. Vi har vänner som hjälper till med. Ibland så är det ju när jag är i Stockholm och Louise har kvällsmöten, då finns det ju inte så många alternativ. Då måste ju någon hjälpa till. Louise Eriksson, hur är Jimmy Åkesson som pappa? Jimmy tycker om hemmamys. Kanske läsa böcker. Kolla på film. Men du läser godnattsaga för Nils? Oh ja, absolut. Det gör jag. På hög och låg nivå. Nils är väldigt intresserad av facklitteratur. Så att vi läser, det kan vara ganska komplicerade texter ibland, men han är jätteintresserad. Facklitteratur, han är 5 år gammal. Ja, ett tag var det Per Albin Hansson som var det största intresset. Det kanske mest var pappas intresse, eller? Nej, faktiskt inte. Du tog hem en bild på Per Albin Hansson från en loppmarknad. Ja. Och då blev han väldigt intresserad av vem det där var och fascinerad av att han var död då, den här farbrorn. Och så förklarade vi att han var det, och sen så ville han veta hur det hade gått till, och då fick vi berätta hela historien om hur han klev av spårvagnen och sådär. Och det kunde han återberätta. Det berättar han fortfarande för folk ibland. Ja, jag kunde komma hem från kontoret och så sitter Nisse och kollar på YouTube-filmer när Per Albin håller tal och så här. Och så jag tror han vet nog mer än vad jag vet i alla fall om Per Albin. Sen i somras pekar kurvorna uppåt för Sverigedemokraterna. Ni har ökat flera procentenheter och har aldrig legat högre i förtroendemätningarna. Vad beror det på, Jimmy Åkesson? Ja, dels där att våra frågor som vi har drivit under lång tid och med en viss sammansatt riktning hela vägen, att de har blivit än mer aktuella för människor. Och då det är klart att förtroendet för oss ökar. Men det handlar ju också om att vi har funnits med i riksdagen under lång tid och successivt ökat vårt förtroende. Och det är ju egentligen en utveckling vi har sett under hela den här tiden som ännu inte har stoppat helt enkelt. Och jag tror inte att den kommer att stoppa än. Jag har sagt att vi är
I grunden så hävdar jag att vi är åtminstone 30% parti. Vi skulle kunna komma upp på de nivåerna. Det handlar om att bygga just förtroende och den kurvan pekar ju rätt riktning. Det finns de som menar att det grova gängvåldet, skjutningar och bomber, att det gynnar er. Ligger det någonting i den analysen, tror du? Det gynnar ju ingen, såklart, att människor skjuter på varandra. Och att en del menar att människors rädsla som uppstår till följd av alla de här händelserna, den oron som människor känner, att det gynnar Sverigedemokraterna. Men det är klart att vissa känner ju oro, men jag tror inte att de allra flesta människor går runt och är oroliga för gängvåldet för sin egen del. Däremot så ser man ju vad den förda politiken har gjort med det svenska samhället. Och det är ju inte, handlar inte om oro, det handlar, tror jag, i väldigt hög grad om ilska. Folk är förbannade på att inte minst Socialdemokraterna och Moderaterna historiskt har förvandlat det här landet till oigenkännlighet. För det är det handlar om. Och det är väldigt många som inte känner igen sig i Sverige längre. Och det är klart att då vänder man sig till de som någonstans hela tiden dels har pekat på de här riskerna med den förda politiken och som fortfarande säger att ja, jag är inte en politiker som ägnar mig åt att säga vad var det jag sa på något sätt. Men däremot så handlar ju politik väldigt mycket om verklighetsbeskrivning. Vem beskriver verkligheten på det sätt som jag upplever den? Och jag hävdar att vi beskriver verkligheten på ett sätt som väldigt många människor upplever den. Och allt fler människor tyvärr upplever den. Och då blir vi också ett parti som växer. På riksplanet talar man mycket om att vi har ett polariserat politiskt klimat idag. I Sölvesborg röstade visserligen var tredje person på Sverigedemokraterna i valet i höstas. Men 6 av 10 gjorde ju inte det. Hur polariserat är det i Sölvesborg, Louise Eriksson? Ja, fast en majoritet av kommuninvånarna röstade ju på samstyrspartier. Vi gick ju från ett minoritetsstyre till ett stabilt majoritetsstyre. Så att vi har ju en majoritet av kommuninvånarna bakom oss i den politik som vi för. Och som vi i stort är faktiskt överens om. Men polarisering, jo, det är klart att det finns en polarisering även i Sölvesborg, men jag upplever att det är en ganska liten men högljudd klick. Det finns också väljare, alltså socialdemokratiska väljare, som har en nyfiken syn på vårt styre, som vill veta vad det kan leda till utan att ha de här ilskekänslorna och sådär. Utan polariseringen idag, som det utvecklar sig med medien bara de senaste veckorna, det upplever jag med att gå mellan Sölvesborg och kanske Stockholm än Sölvesborg internt. Jag upplever att vi har ett brett stöd i den här kommunen och det är faktiskt på riktigt. Ja, det måste jag säga, det märker man ju när man träffar folk på stan, som det brukar heta. Vi gör faktiskt det gör man i en liten stad. Att folk är rätt trötta på att kultureliten i Stockholm ska bestämma hur det ska se ut i Sölvesborg. Man tycker inte om det och det förstår jag. Det finns ingen kulturelit i Sölvesborg. Det gör det säkert, men de som driver på den här debatten, det är ju primärt självutnämnda experter och proffstyckare som inte bor i Sölvesborg. Och jag håller faktiskt med, jag tycker att de kan sköta sitt där de bor, så sköter vi vårt här. Säger alltså Jimmy Åkesson och Louise Eriksson. Stort tack för den här intervjun. Tack.